Vi har finnet år av Blue Journey, og hva er det? Sjur Sandager spiller klaver. Beck Magtsen spiller trommer. Sjur Zachariasson spiller saxofon. Og Isak Petersen spiller bass. Hvordan börjar i baskren av Blue Journey? Ja, han börjar vi att jag och Isak och en som heter Jon sätter på fyra att spela. För att spela några jazzsanger och just annat samman. Och ja, vi försökte spela runt, spela med hattan och försöka för bara för att köpa pengar och för att spela lite och skäck. Och så lockade jag vid tjurer vi här, så saxofon. Och det blev så fighter. Men så valde Jon att färre sin egna ved, som man säger. Och så stod vi och manglade ett ackordinstrument. Och det blev så tjurer här, så nu har vi två tjurer klaver. Han tog sig över för cirka en år sedan. Och ja, så har vi spelat kvon och konserter i Torstjatlanon och imsastande runt vid där Finland är nu och försäljsorder. Titta. Nu är det som baskren till landet och har du spelat några konserter? Ja, det kan man lättare säga. Vi började som en jump-up, så det var möjligt men till AF-tilltök för spelade cover för det mesta. Men så är det 4,5 år sedan, då började vi så spela i materialet och nu har vi då spalt en 4-5 konserter på material. Så det är ja. Det ser det brukar mest materialet. Är det man tacknämligt att bruka materialet? Ja, jag tror nog bättre spela i materialet och det är bara mer pissfight och när man spelar cover så där så innanför jazz-genren har det rent sånt att man kan göra sin egna version av sånt. Det är relevant, men när man skriver egen så är det vanligt så är det så ja mer man kan göra så det är ju en jam och sånt. Pissfight. Jag såg tilltag som cement. Vad gör det vi ungar och har ambitiösa tonlagar som tekom? Jag var alltid vid mellan till för att släppa spela som det och jag ska det jag inspirerar till att för mig går ser alltid att så jag går också arbeta mot det som är alltid som jazzspelare jag vet som heter akkurat bästa tilltag till att melda sig till men ja ta alltså det är som ett annat ställe stort jag vet vi kommer in som en jazzspelare och det är ganska synd onormalt vi såg en tilltag som är snäll att en jazzband. Nu var det så jazz ut så vi spelade kvar. Nej, sure. Men jag hade sett att en basketball hamför vann för det är liksom öppna för att balkar och möjligt slag kunde lägga så. Men det stil så vi tar perfekt på det så det var väldigt lätt. Hade du vant dig fram till dessa konserterna? Ja, nog så det är så tojna men alltså vi har ju alltså spalt nek så alltså som man ska säga att så har vi vant den nek alltså särskilt vi var i Finland i september och då vant vi otroligt nek för att bara inte ska stanna här till. Så alltså vi har vant i rätt väl. Vi ska göra en konsert i morgon uppe i Norrland tusen samband vi vet jazz. Så vi har vant som nek till vikskifte som helt ja, det har vi. Om du skulle komma här till att det kommer vara i häst nere runt med och så kanske till finalen och vinna finalen. Vad är det att säga för Blue Journey? Ja, det har haft något sagt. Alltså vändningen är nog stort att ta pengar som vi har faktiskt det är väldigt på till alla vi att ta ett land upp. Men jag aldrig som bara till att det är sort. Jag hade en känsla att låta vi känna det är fantastiskt. Ja, jag tycker det är just mycket vi möjliga att göra det är så Blue Journey, tack för det och gå ett nu. Tack för det.